Hejsan allihop, hjärtligt välkomna ska ni vara till Pussel. Eller som jag sa absolut första programmet, så sa jag hejsan allihopa ska ni vara till Pussel. Kommer du ihåg det? Ja, var det inte så? Nästan så var det i alla fall. Ja, det var ungefär så. Men nu hejsan har jag till Pussel. Hejsan till Pussel, så var det. Men nu är det mycket, mycket bättre. Så. Det är lite kortare program idag. Det är ännu kortare än vad det var igår. Det kommer bara vara slutar 20:01, tror jag. Så att jag ska inte hålla på och prata, utan jag tycker vi ska köra igång. Det är ett lekprogram, ni ska ringa in, svara rätt på frågor och då kan ni vinna massa pengar. 20 000 kan ni vinna och det kallas att göra en Vivian. En Vivian, precis. Och nu kör vi igång med första spelet och det heter Hjulet. Jo, det är klart jag ska prata, herregud. Jo, prata måste jag göra, för annars har ni ingen aning om hur det funkar. Det här spelet heter Hjulet och på min vänstra sida här så har vi ett hjul. På vänster sida om det så har vi några bokstavspar. Fem stycken är de. Vi har T, A, A, N och ja. Och så vidare. Kategorin är levnadssätt och ert jobb till det här spelet är alltså att ta bokstavsparen och sen slänga in dem lite huller och buller i det här hjulet. Förlåt. För att få fram ett logiskt ord genom att ja, börja på ett ställe och sen så gå ett varv runt bara. Sluta precis bakom. Vi kan börja med att slänga in ett bokstavspar på en gång för att visa hur det ser ut där. G, E. Som är den jag tänker på då i geografi faktiskt. Och det har ingenting med det här att göra för att kategorin är levnadssätt. Det vi vet nu är att GE där är på rätt plats i hjulet. Men vi vet inte om det är början, mitten eller slutet på ordet. Så ta de övriga bokstavsparen och släng in några där uppe och några där nere. Och sådär. Så kommer ni få fram ett ord. Levnadssätt är kategorin och första ledtråden ska du få också. Jajamensan. Då säger jag bara så här så ja, snart kommer ni på det. Mm. Den är lite grym, den jag tror faktiskt. Alltså grym i bemärkelsen rent av dålig. Men så jag snart kommer ni på det. Det är lite halvklämmigt i alla fall. Ni kanske undrar vem det jag pratar med. Det är vår studieman Charlie. Hej Charlie. Hej. Där uppe så har jag en liten öronsnäcka i örat som jag pratar ibland med Thomas. Hej Thomas. Hejsan. Hejsan Anton, hejsan alla sa han. Gud vad gull han var idag. Ja. Vad skoj. Okej, det är bara för att han har fått glass. Vi har haft ett födelsedagsbarn här i bygget idag. Det är därför så vi har fått äta glass med jordgubbar. Vad kan vi säga mer? Jo, vad kan vi säga om detta? Det är ett levnadssätt. Visst är det det. Det enda jag förknippar det med är nog faktiskt nästan bara sandaler. Och manchester den också. Lite gummistövlar. Gummistövlar? Ja. Nej, tror du? Tror du. Ja, kanske. Nej, men sandaler på något sätt tänker jag på då. Anledningen till det är bara för att jag såg henne nyligen. Jag satt på en restaurang. Det var en thailändsk restaurang. Ja, nu kanske jag säger för mycket, gör det. Jag är nej, på Hollis kanske. Det tror jag inte. Nej, det kanske inte är. Nej, jag var på restaurang så nu. Ja. Ja, det var en misshall. Och där såg jag vad jag trodde var det vi sökte. Mm. För att han stämde in på väldigt många av de här grejerna. Han såg lite grann ut som Jesus. Hade sandaler och pratade i mobil, jättekonstigt. Ja, det var konstigt. Ja, det var konstigt. Jesus med mobil. Man tror helt det är på mobil. Röksignaler. Ja, precis. Det tror man. Men det visade sig att han inte var det vi sökte och det kunde jag nämligen se när jag satt där. Det är ju en ledtråd i sig, eller hur? Ja, verkligen. Ja, precis. Eftersom vi satt på restaurang. Men strunt samma, vi slänger in två bokstäver till för att visa hur det funkar. R-I. Ja, nu är det lite lättare för nu vet vi att G-E och R-I är båda två på rätt plats. Men dock så vet vi inte vad det börjar eller slutar på. Men det är för er att ta reda på. När ni har kommit på vad det är vi söker, det är ett levnadssätt. Första ledtråden är så ja, snart kommer ni på det. Så ringer ni in 018 440 60, för det är då ni kan vinna 20 000 spänn. Kan du sätta göra en? Vivian. En Vivian, bra. Snabb var hon idag, Charlie. Jag satt den. Nej, jag hade satt den. Och jag kan ta och säga att Kim här bredvid har nämligen varit detta i 1,5 år. Kan man säga. Så det är någonting man väljer och inte som man föds till, kan man säga. Ja, fast en del föds till. Vad säger du? Om ens föräldrar är så föds. Om ens föräldrar är så föds man med det. Ja, det är så. Ja, det är bra. Det gör man. Då, om ens föräldrar är detta så föds man ju med det, men man behöver inte bli det. Nej, just det. Eller så kan man ju säga. Nu är klockan är lite kortare idag också. Ja. Ser du det? Den är bara verkligen. 2 minuter. Nu är det så mycket som 1 minut och 40 sekunder kvar. Vi ser det för att längst här nere så är det en liten blå mätare. Den håller på att fyllas nu. När den är, ja, har fyllts, blinkat till och sen försvunnit så betyder det att det är kört. Det går inte att ringa in mer till, ja, till det här spelet. Vi har 2 spel till sen, visserligen, men ändå. Vad kan vi säga mer om det här? Vi kan säga hur mycket som helst. Svårt att gå på restaurang ibland har de ju. Ja. Det är alltså bara för att vissa har ju inte så här jättemånga olika val. Men det finns ju trots allt som en till ledtråd. T,
till det här så det finns militanta likheter finns det. Det finns de som är så pass extrema så att de lät sitt, det var i tidningen nu för, ja, det var ett tag sedan, enbart avokado och banan. Kommer du ihåg det? Nej. Jo, bara en liten som bara fick avokado och liksom banan varenda. Strunt samma, men det är i alla fall en ledtråd till detta. Nu är det bara 40 sekunder kvar. Gud vad jag har inte sagt någonting. Det tycker jag att du har. Var det? Kanske var. Mindre än 40 sekunder kvar. Kommer ni på vad det är så ringer ni det här telefonnumret 018 440 60. Gör ni det så kan ni vinna 20 000 spänn, kallas att göra en Vivian. Vi kan också säga att det vi söker får tyvärr inte uppleva en underbar tåne då. Nej. Man kan väl också säga att de behöver inte se ut så där som du beskrev dem. Nej, självklart inte. Det kan finnas där man minst anar det. Ja, gud ja. Alltså, ja, men det var ju så, jag visste ju inte att Kim var detta. Alltså, nu när jag säger det här med sandaler så är det bara för att man har sett de här... Alltså, lite förutfattade meningar. Det är förutfattade meningar, ja. Liksom, det är inga fördomar, absolut inte. Det är väl inget konstigt. Men man tänker det verkligen. Ja, nu har vi stängt slussarna också. Så nu kan vi inte prata mer. Nu har vi stängt slussarna och nu funkar det så här, ska ni göra klart för er. Att ni nu som har ringt in, vissa av er har fått lämna er telefonnummer på en telefonsvarare. Det är jättebra för er, för då får ni nämligen vara med på en liten dragning. Så ni. Då hamnar er telefonnummer med på en liten lapp, kan man säga, för enkelhetens skull, uppe på Lins bord här uppe. En tjej som heter Lin. De ligger här och hon blundar och sen så tar hon ett av de här numren och ringer upp den personen. Och det är den personen jag pratar med nu. Hallå! Tjena, vem är jag pratar med? Inga-Lill heter jag. Tjena Inga-Lill, hur mår du idag? Jättebra i det tråkiga vädret. Jaså, vart ringer du ifrån? Stockholm. Ja visst, är det tråkigt väder? Otroligt. Ja, hysteriskt tråkigt väder. Det kommer bli bättre snart. Ja, det hoppas jag. Ja, det. Anne var dag. Vad säger du? Ja, det är Anne var dag, så jag ja, precis. Ja. Hör du Inga-Lill, vad är det vi söker? En vegetarian. Vegetarian, visst är det det. Helt rätt svar. Är du vegetarian? Nej, du. Visst är det gott tvärtom. Med... Ja, eller hur? Tåleråd. Ja, absolut. Ja, inte... Och mycket BNS. Vad säger du? Ja, mycket BNS. Ja, mycket BNS, ja. BA som man kallar det. Då ska vi se, då ska vi spela nian du och jag. Vet du hur det funkar? Jajamensan. Då slänger vi upp 9 kategorier på tvn. Visar beloppen bakom 20 000. Har vi det nu. Ja. Nu blandar vi om dem här tills du säger stopp. Stopp. Vart tror du att det ligger? Var det Inga-Lill eller Inga-Gill? Inga-Lill. Inga-Lill. Tyvärr, Inga-Gill är du. Jaha, okej. Okay. Det var tyst. Jaha, vad ska jag ta för någonting då? Blandat kan jag ta. Blandat, testa det. Blandat. Svaret på frågan så får vi se hur mycket pengar det blir. Vilket nordamerikanskt land förknippas med tequila, tacos, guacamole och tuppfäktning faktiskt? Ja, hörru du, jag vill ha det i Sydamerika. Ja. Men det ska vara ett speciellt tequila, tacos och guacamole. Ja, Nordamerika, vad har vi där för någonting? För länder. Ja, tyvärr Nordamerika, Du får chansa. Jag vill inte, jag får tyvärr inte hjälpa dig, fast du var lite på rätt. Var på rätt håll. Mm. Argentina. Nej, det är inte. Fel, Mexiko. Ja, visst. Visst är det det. Vi försöker igen. Ja, det gör vi. Ha det gott, Inga-Lill. Tack ska du ha. Hej då. Hej. Åh, synd. Vi har i alla fall någon ny med oss på tråden. Hallå? Ja, hej. Hej, vem är jag pratar med nu då? Eva, då ska vi leka du och jag med. 9 kategorier får du välja bland, eller först ska vi visa belopp bakom. Så att du kanske får hänga på här, nu ska vi se. 20 000 har vi där i mitten. Ja. Så blandar vi om dem här tills du säger stopp nu. Stopp. Vart tror du att det ligger någonstans? Alla andra kör blandat, så jag tar också blandat. Ja, men det kanske funkar. Blandat, då ska vi se Eva. Vad kallas den trögflytande sockerlösning som bland annat används då man bakar limpor? Sirap. Sirap, underbart jobbat. Sirap är helt rätt svar och hur mycket pengar blev det? Det blev 5 000 spänn, Eva. Ja, tackar, tackar. Det blev bra till helg. Ja, men det var ju jättebra. Kallas att göra en Karl-Erik. Ja. Ja. Hör du, tack för att du ringde, Eva. Ja, jättesnällt. Tack idag. Hej då. Hej. Vad härligt. Fick vi dela ut 5 000 spänn, men det var en skön början. Nu tycker jag vi går vidare och spelar, för nu ska vi dela ut ännu mer pengar. Nästa spel heter 2 par. Och 2 par går till så här. Vi tar några ord, 1, 2, 3, 4 stycken. Och sen så staplar vi dem på varandra, lite klämkäckt sådär. Det vi söker nu är ett fordon. Och det ni ska göra är alltså att ta 2 bokstäver från varje ord här. Som sitter ihop, så enkelt är det. Ordet vi söker börjar här uppe, slutar där nere.
Och eftersom det är så pass enkelt så börjar det alltså då på att vi kollar på det första ordet här. Ordet vi söker börjar på TU, UB eller BA. De sitter alltså ihop som sagt. Efter det så fortsätter ordet här med OR, RN eller NE. Och så vidare. Efter det så fortsätter det med VA, AD eller DD. Ordet vi söker, eller rättare sagt fordonet vi söker, slutar med ÖG, GN eller NA. Och det är lite svårt idag. Det är det. Det är det. Den är lite klurig. Och ni ska få en första ledtråd. Det här vet jag inte riktigt om det gör det så lätt i för sig. Ni killar som är där hemma och kollar. Det här är en typisk killgrej. Att man ska ha den värsta som finns. Verkligen. Alltså du, ja min har ju, du vet. Det är den verkligen. Alltså grejen är att jag trodde faktiskt att det var en myt. Men sen så när jag och en kompis var i Hamburgsund tror jag det var. Det är nästan som Sandhamn. Ja, du vet. Det är lite så här. Det är en speciell jargong som de har. Så är det en kille som jag ser ha en sån här. Och då skojar vi lite grann och frågar då. Ja, är den, alltså bara, ja, vi var ju på det humöret. Så vi frågade så här. Ja, är det den där med hydraulikfjädring eller? Ja, för tusan. Så här, det är den här. Och så börjar han köra. Vi skojar ju bara. Men han tog det helt allvarligt. Ja, visst. Och så har han en litet sån där liksom, liten mugghållare. Och, ja. Ja, men du vet. Vi killar är ju speciella. Jag är precis likadan. Det vet jag att jag är. Det är bara det att jag liksom förmodligen inte fattar det själv. Strunt samma, en liten ledtråd är ett fordon vi söker. Vad kan vi säga om detta fordonet då, förutom att det är väldigt dyrt? Det är väl också en av anledningarna till att vi killar tycker om det, bara för vi vet att det är väldigt dyrt. Eller hur, Thomas? Jo då, Thomas har nämligen en värsting. Fast det är faktiskt inte hans fel, det var nämligen lite strunt samma. Men, vad kan vi mer säga? Jo, eftersom de är dyra så blir de stulna. Och det, jag förstår inte hur det funkar, men jag ser bara egentligen det så här svart, liksom, vad heter det, svarta marknaden liksom, när folk kommer så här, hur ska du ha en sån här? Ja, vi har en, står precis här borta, nere i Hammarbyhamn, har vi en hel container. Eller det är jättekonstigt. Kan jag, det skulle vara så här, en Porsche 9, liksom, oj, nu sa jag för sig. Stöd samman. Men det finns faktiskt tydligen en svart marknad för detta. Jättekonstigt. Fast då är de tomma, då är det ingenting i. Får man hoppas. Får man hoppas, ja. Annars vore det jättekonstigt. Och det här fordonet kan vi säga har alla åkt med också. Det har vi alla. Alla har åkt i detta. Någon gång i sitt liv. Mm. Och nu har vi snart lite reklampaus också. Det har vi om 20 sekunder. Då ska ni få mer en ledtråd till. Det är en killgrej, det ska alltid vara värst. Och sen så kan vi säga att kan och bör låsas i vissa lägen, detta fordon. Visserligen ska man alltid låsa sina fordon, men det finns en liten hake. Vi ses snart. Hej, snälla, glada, hjärtligt välkomna tillbaka. Spelet går till så här. Ni som har precis satt på tvn, nu är det lite energiskt och sådär, jag vet det, men liksom, det är lugnt. Ni ska lösa den här lilla ordgåtan, ringa in och vinna pengar. Så här går det till, det är 2 minuter kvar så nu får vi köra hårt här. Ordet vi söker börjar på, ni såg att jag lyssnade till, TU, UB eller BA. Bokstäverna sitter alltså ihop. Och sen ska ni zigzacka er fram. Efter det så fortsätter det då här med andra ordet med OR, RN eller NE. Så att det kan, vi har inte sagt, jag har glömt idiotexemplet. Det blir så när det är så stressat. Det kan alltså bli, vad kan det bli? Det kan bli, vad sa vi? Tune... Tunevana kan det bli. Ja. Tunevana. Men det är givetvis fel. Men det är så det funkar. Ni har 1 minut och 10 sekunder på er. Ledtrådarna vi har sagt att det är en killgrej ska alltid vara värst. Och nu är det jättebra bara för att de som finns nu är bra mycket bättre än de som vi hade när vi var små. Verkligen. Precis. Sen så sa vi också att kan och bör låsas i vissa lägen. Det är väldigt, väldigt sant. För det finns ju ingenting som är större än liksom just det här antiklimaxet när man är ute och promenerar. Och sen så liksom börjar det här sticka iväg. Mm. Har jag sagt mycket? Ja, lite för mycket. Lite för mycket, ja. Okej. Men det är 45 sekunder kvar, jag tar det. Det finns såna här för 2, 3 eller 4 passagerare. Men det vanligaste är nog en, tror jag. Ja. Ja. Och vi kan också bjuda på 2 bokstäver. Herregud, nu är jag snälla nu. V och A. Va? Ja. Och det är 30... Don! Ja, jag bara tänkte på igår. Jaha.
Då ska vi se. Ja, men varje på det. Herregud, nu är det bara, det är 20 sekunder kvar. Vad har vi sett? Har alla åkt med? Vissa har bara tre hjul och det är för, de kan välta tydligen. De kan man springa med också. Vad kan vi mer säga? De är hopfällbara, vilket gör att man klämmer sig jämnt. Jämnt. Inte för att jag nu har en liten knodd, men sen jag vet att det kommer ja, klämma mig och sen kommer jag skrika på den här lilla. Hör du, det är ditt fel. Nej, så kommer jag. Nu har vi stängt slussarna. Så nu går det inte att ringa in mer till det här spelet. Vi har ett spel till sen. Och det tror jag faktiskt är ganska kul. Det är faktiskt väldigt kul. Det är lite så, lite vetenskap. Ni kommer få se, men det är lite kul. Men det vi gör nu är att vi håller på att vänta på att en som har ringt in till det här spelet och har blivit dragen, eller ja, vad ska man säga då? Framlottad, eller? Ja, alla ni har ju fått lämna telefonnummer, eller vissa av er. De ligger där uppe och blir dragna av Linn. Nej, det här funkar inte. Jag säger bara istället hallå till den som jag har på tråden. Hallå. Hej, vem är jag pratar med? Jag heter Vivian. Hej, sa Vivian. Bra namn hörde jag. Nej, men det var inte du som var jackpotten igår. Nej. Va? Nej, gud, det skulle vara jättekonstigt det. Hörru Vivian, är läget bra med dig? Ja då. Så bra. Vet du vad det är vi söker då? Ja, det var barnvagn. Nej, men visst är det barn. Ja, vilket fordon. Men det var lite kul, va? Lite gulligt fordon. Så. Då ska vi spela nian du och jag. Ja. Vet du hur det går till? Ja, jag har väl sett. Ja, men det var ju precis som den andra Vivian. Hon visste också hur gick det. Då slänger vi upp 9 kategorier åt dig, visar beloppen bakom. Vi har 20 000 spänn har vi där. Och så blandar vi om de här tills du säger stopp. Ja, stopp. Oj, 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 två stopp till och med. Var tror du att det ligger någonstans? Ja, det har jag ingen aning om, men... Vad ska jag säga? Ja. Skjut från höften bara. Ja, men alla andra tar blandat och det låter ju bra. Det ja, men då tar vi här. Ja. Då tar vi blandat så svarar du rätt på den här frågan. Vad heter Jesus mamma i Bibeln? Ja, men hon heter Maria. Ja, du kan kalla henne för Mary till och med. Ja, hör du? Ja, det var rätt svar. Hur mycket pengar blev det? Det blev, ja, det blev 1000 spänn i alla fall. Ja, men det är bra det. Det är bra det. Det är skönt att du ser det så. 1000 spänn, du ska ha ett stort grattis till det. Och en hysteriskt trevlig helg. Tack så mycket, detsamma. Ha det gott, Vivian. Hej då. Gud vad gullig hon var. Jättegullig. Hon var jättegullig. Då ska vi se. Nu ska vi gå vidare. Vi har delat ut lite pengar idag. Vi får hoppas att vi delar ut mer än vad vi har gjort nu. 1000 är ju trots allt, men det är ju bra, men det är fortfarande liksom jumbovinsten om man ska se det så, va? 5000 är bra. 5000 är bra. Det är riktigt, riktigt bra. Vi hoppas på att det blir en jackpot. Vi får se, för nu ska vi spela sista spelet för idag och det heter Krypto. Och krypto går till så här. Här har vi tagit ett ord nu och sen så har vi tagit alla bokstäver och så har vi bara kastat om dem så att det är en himla röra. Det går inte att riktigt då. Ja. Ja, men det är ändå så en ganska klassisk, ordgrej. Ser man överallt. Vad är det för ord? Eller det gjorde vi när vi var små i alla fall. Strunt samma. Kategorin eller ämnet är astronomi och det är ett ord som har med astronomi att göra som vi har dissekerat och ommöblerat. Ingen av de här bokstäverna är på rätt plats överhuvudtaget. Men däremot om man blandar om de här så får vi se vad som händer. Ja, M är på rätt plats nu. Så nu vet vi att M är på rätt plats och det vet vi givetvis för att den lyser i en väldigt knallgrön färg. Så att, ja. Hur som helst, det vi vet är att ordet vi söker slutar på M i alla fall. Vi börjar där, ni ska få en ledtråd mer också och då är så här att här hittas Vega och det gör det. Precis som Jodie Foster säger i filmen Contact. It's Vega, säger han. It's beautiful. Ja, tillsammans. Det är faktiskt en bra film. Men i alla fall, här hittas Vega. Men, ja vad dum jag, det var ju inte... Jag skulle säga första ledtråden istället, Thomas. Ja, men vi gör faktiskt det. Det vi söker är någonting som växer. Men gud, Linda, kan du hålla upp och sluta? Jag har en tjej. Bara kling, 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 kling. Är det en tåring kanske? Nej, det var inte. Strunt samman. Tåring, kan man... Ring... Ja. Ja. Ja, men det är så kul, så du, gud, så långsamt. Men här finns ringar också. Oh. Ja, men ändå. Ja, okej då. För att det är fredag. Och... För att det är fredag, okej. Okay, vad länge sedan jag fick en varning faktiskt. Jag tappar pipan. Den ligger ju där. Den ligger där. Oh. Ja. Det är nämligen så att ger jag dåliga ledtrådar så får jag nämligen en varning. Och får jag 3 varningar i ett program så går jag hem. Och en varning låter så här. Kan vi testa det bara? Så här låter det. Och då... Men det där var ingen varning, va? Nej. Då ska vi se, vad är det vi söker? Det är någonting som växer kan vi säga. Och här hittas Vega som Jodie Foster pratar om i filmen Contact. Contact heter den på. Men det vi också kan säga om detta är att Thomas Di Leva brukar prata om detta. Han
pratat om väldigt mycket. Han har bland annat sagt att när han skulle beskriva en låt så sa han, det här tycker jag är underbart. Så han sa, den här låten skrev jag när jag höll på att bli förvandlad till en 10 meter stor drake. Okej, det är jätteroligt. Det är underbart. Så sa han också så här, när det var Kalles klätterträd var det på tv, så frågade han så här, men du Thomas, har du någonsin sovit i ett träd? Det säger jag inte. Det är faktiskt säga. Strunt samma, men han brukar nämligen prata väldigt mycket om saker och ting, bland annat det här. Inte bara drakar och hans, ja, vart han sover någonstans. Men även detta. Och bara därför, i, ja, som en hyllning till Thomas, så snurrar vi om de här en gång till faktiskt och kollar. V hamnar på rätt plats. Och V är ju också en ledtråd till det här. Ja, du är genial idag, Anton. Och vilka är det som är med där om inte Diana? Mm. Och ja. Mike. Mike heter han, tack. Jag vågar inte säga. Han som alla tyckte var så snygg. Som egentligen ser ut som en hamster med en extremt jobbig hairdo. Så, eller hur? Så ingen rum med det. Okej, lite sotis kanske. Men i alla fall. Vad kan vi säga mer? Jo, vi kan säga att det här, det finns massor med teorier om det. Det gör det. Det finns hur mycket teorier som helst. Bland annat att alltså det gick, vilket är väldigt svårt för oss att förstå, att det här gick väldigt, väldigt fort. Det gick på alltså 0,0 och sen så 24 nollor. Det är många nollor. Så alltså 0, och sen så 24 nollor, 1 sekunder. Och det är snabbt. Undrar vad mätte det? Ja, hur man mätte det? Ja. Grejerna på den tiden, alltså liksom för 13,7 miljarder år sedan, så hade de inte så jättebra timers. Det hade de ju faktiskt inte. Så jag vet inte riktigt hur de kommer fram till det. Men man har väl testat lite grann. Nu har jag ju sagt fel ju. Nej, det var okej. Okay. Var det okej? Okay? Ja. Okej. Okay. Ja, men det är ändå, det är okej. Okay. Det är 2,5 minuter kvar. Det här är sista spelet för idag förresten också, ska ni veta. Nej, för hela veckan är det. Hela veckan. Det är sista spelet för hela veckan. Har ni kommit på vad det är vi söker? Astronomi är ämnet och det är någonting som växer. Och vi kan också säga att här hittas vita dvärgar. Men? Nej, jag ska inte säga det. Och vita dvärgar och röda jättar hittas här. Ja. Just det. Nej, och det kliar. Jag vill säga, men jag ska. Nej, alltså. Nu ska vi se. Nu börjar det spännande musik. Det hör ni och det ser ni också från den här lilla mätaren börjar fyllas sakta men säkert. När den har gjort sitt och sen försvunnit så är det kört tills på måndag. Ja, det är det. Tills på måndag. Då kör vi igång igen visserligen. Men det är sista spelet inför veckan. Vill ni ha lite cash inför helgen så kom på vad det är vi söker. När ni gör det så ringer ni 0-18. När ni har gjort det så ringer ni 0-18 440 60. För då kan ni nämligen vinna 20 000 spänn. Yeah. Ska vi snurra en gång till kanske? Ja, då ska vi se. I och V har vi där. Det är på rätt plats och M-et också. Kan man inte säga att snurra i en ledtråd? Snurra, absolut. Absolut, snurra i en ledtråd. Och vi pratade, kommer ni ihåg igår, vad vi hade som ord, vi hade astronaut. Och det jag glömde att säga då är att, jag har faktiskt tänkt på det, jag har en kompis som tänkt på det. Vad roligt det skulle vara om det skulle finnas gotländska astronauter. Just om vi har ett problem. Nej, du skämtar. Nej, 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 det är sant. Det blinkar knappt nummer 77 och allihopa. Nej, ja, men det, ring om det ordnar sig. Houston. Ja. Det är alltså från Apollo 13 när de åkte. Houston, we have a problem. Okej, men de gotländska astronauter, om de nu skulle få sitt kneg. Den enda svenska astronauten vi har är visserligen Fuglesang, som det inte har gått så här hysteriskt bra för. Men om det skulle finnas gotländska så skulle detta vara deras arbetsplats, kan man väl säga. Nej, gud. Nej, så dåligt. Nej, det är helt fel. Det är helt fel. Ja. Det här är ju allt då ju. De skulle ju vilja att det var det, men det är inte det så ofta kanske, deras arbetsplats. Nej, men grejen är att det här är ju alltså grejen att det är svårt, för det här är ju allt. Det här är ju vår arbetsplats också egentligen, om man ska se det så. Era små galaxer. Jo, men här finns också Andromeda i vår granne. Andromeda-galaxen är lite nära. Och anledningen till att Vintergatan som är vår galax håller på att snurra är bara för att det är ett svart hål i mitten som vi alla kommer att bli uppätna och bli slukna av så småningom. Och nu har vi stängt... Vad hemskt! Ja, jag vet! Men det är inte för som 100 miljarder år. Det är så diaboliskt. Ja. Nu har vi stängt slussarna och nu håller vi på och väntar på att någon av er där hemma har ringt in. Ja, det har ni ju. Men några av er har fått lämna ett telefonnummer. Alla de här telefonnumren sitter Linn på där uppe.
givetvis så sitter hon inte på dem, men hon har dem framför sig. Så hon blandar om i den här lilla högen med nummer och sen tar hon upp ett nummer och så ringer hon upp den personen och den personen kommer jag att prata med snart. Till exempel nu. Till exempel nu, bra Charlie, tack. Hallå! Hallå! Hej, vem är jag pratar med? Agge. Agge? Ja. Hur är läget, Agge? Det är bra. Schysst. Vad är det vi söker för någonting? Universum. Visst är det ett flummigt koncept? Ja. Ja, det är det. Kosmos. Ja, då ska vi spela nian nu, ja. Mm. Vet du hur nian går till? Ja. Så bra. Jag upp tror med... det. Ja, vi har chanser. Det är bara att stoppa om det blir så. Okay. Upp med nio kategorier. Vi visar beloppen bakom. Vi har 20 000 där i mitten. Och så blandar vi om de här nu tills du säger stopp. Ja, stopp. Bra, lite snabbt och sådär. Var tror du att den ligger? Film. Du, jag tyckte faktiskt också jag såg den där. Vi får se, vi får se. Svara rätt på frågan. Vem spelar den manliga huvudrollen i succéfilmen Jagad från 93? Harrison Ford. Visst är det det, en filmfilm. Underbart, hur mycket pengar blev det? Det blev... Ah, det blev 1500 spänn. Men det är bra, det är ändå, det är ju bra ju. Ja, sätta sprätt på i helgen ju. Ja. Hörru Agge, tack så jättemycket för att du ringde. Vart ringer du från? Gärdet. Från Gärdet? Ja. Du är ju helt hysteriskt nära mig. Hör du mig nu? Nej, ja, det har jag. Hörru, tack för att du ringde och trevlig helg på dig. Hörru du? Ja. Du är jätterolig och charmig. Nej, vad söt du är. Ja. Hör, puss och kram på dig. Puss. Hörru, hej då. Puss, gå sen. Puss och tillbaka så till. Kommer din flickvän bli jättearg. Nej, det kommer. Nu så har vi haft, nu har vi haft jättekul idag tycker jag. Verkligen. Hur roligt som helst. Massor med tjejer här i studion, vi har skrattat och hållit på. Och det kanske vi gör imorgon också för att det är då kommer, nej det är ju, vad säger jag, måndag för guds skull. Måndag klockan 12:55 så syns vi, hoppas jag. Ha en trevlig helg och sådär. Hej då!